killed the Empress and abducted her daughter, Emily. So it's an occasion. Right. A social event for the high and mighty. Come see the noble Lord Protector. Jag hatar den här killen. Duh! You're as bad as us betting on the dogfights. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crews. Oh. Unless accompanied by an officer of the watch. Escort to the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice. Det funkar inte. Ooh, ooh. Snap. Hej. Vem är det som snackar? Loot. Oh boy. Hello. Hold spacebar to climb. Okay. Så en liten akrobatisk jävel. Health elixir. Potted whale meat. Huh? Brined hagfish. Health elixir. Oh, pistol! What's up? Oh, ät. Okej, vi behöver inte äta, tror jag. Okej. Ingenting med maskinerna. Okej, så de sprang förbi. Oh yeah. Ska bara... Det känns som att den här killen snackar väldigt högt. Jag kan... Okej. Så då. Här får vi ta räcken. Needs key. From the guard's belt. Oh, hold on. Uh-oh. Jag tror jag vet vad jag måste göra. Jag måste... att autospara är F9. Ja. Quick load kan vara... Nej. Det kan vara quick load. Det får vara quick load. För annars kommer det att störas varje gång jag försöker spela in. Åh, jäkla råttor. Unbreakable door. We know you're here. Oh. Kommer de komma hit? Jag hoppas det. Oh yeah! Och så får vi bara upp hit. Ja, det är. Okej. Nu låser vi upp dörren. Okej, yard walkway. Wow, det lät nära. Okej.
Okej, ingen där. Wow. Enter the interrogation room. Är det någon här? Det är ingen här. Wow, okej, det var här vi var innan. Money! Oh, öppna kassavalvet. Explosives. Okej. Plenty explosives. Ooh! Comsy, comsy. Vart tog han vägen? Nej. Och jag hatar när de öppnar dörrar sådär. Det låter som att de öppnar dörrar. Varför kan jag inte... Oh. Varför kan jag inte springa? Det är vad jag undrar. Kanske någonting med att du måste... Du kan inte ha vapen framme. Och vad var det jag skulle... Där! Va? Oh yeah! Drop assassination to perform just before landing on him. Okay. Whoa, vad är det här? Leaning around corners. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice. Oh, what? Not everyone did. I really like the elves. Oh, good. Oh. Åh, nej. Det är bara han. Okej, det är inte bara han här. Okej. Okej, så han... Han där. Skiter vi. Han kan traska bort dit. Istället sticker jag fram hit. Oh shit! Oh yeah! Oh shit! Wow, wow, wow! Det var fan fler än vad jag trodde. Måste du ha gjort? Oh, wow! Måste jag om? Oh, okej, okay, inte. Kan jag på något sätt snika förbi alla dessa killar kanske? Morris was dragged off by the overseers for some black magic nonsense. Another night, another patrol with you. Uh-oh. Där öppnas den dörren. Och där är han. Han killen är lite misstänksam. Han killen kan inte se mig.
Jag måste nog ta den här killen när han kommer fram. Tog han. Okej. Gjorde det. Först ska jag nog planta. Ingen mat här omkring. No, ingen mat. Snälla sluta göra det här. Jo! Bönor. Bullets! Yes! Okej, ät vad du kan. Öppna. Han grumlar han heller. Se om vi kan ta ut han. Okej, kan ni inte hoppa upp? No. Okej, där öppnas den. Kom igen. Dö. Okej, bra. Tre, två, ett. Varför kan jag inte springa? Hopp, kanske? Jajamensan. Okej, och sen... to the underground. Okej. Nice. Och här tror jag att vi avslutar denna spelsessionen. Och så ses vi nästa gång. Och tills dess, tack för att ni har tittat. Hej då!